Ja, direkt efter slutsignal 0-0 mot Jönköping. Hur ser du på matchen? Det är två rätt försiktiga lag. Det är jättesvårt att spela här ute. Bollen studsar och far, och ju längre matchen går desto sämre blir planen. Så att, alltså, båda lagen vill ju spela fotboll, men det blir mycket chansspel. Alltså. Det är mycket passningar in i mitten som man gärna vill sätta så att vi kan få igång vårt spel. Men man vill liksom inte riskera bollen för mycket där. Och vi försöker lira lite mer på kanterna och då blir det mer ett inläggsspel. Och, ja, idag lyckas vi inte sätta dit någon boll, tyvärr. Det känns som att ändå de sista 20 minuterna så fick vi lite bättre kontroll på dem, och Blomberg var onekligen nära på slutet där. Absolut. Vi har väl matchens bästa chans. De har väl i och för sig efter någon hörn eller något kantfrispark eller något där bollen droppar ner och Patrik är snabbt ute som kunde ha lett till någonting. Men jag tycker att det är frispark innan i straffområdet där. Men, mål. Chansfattig match. Men alltså, vi visste det också att ett poäng här idag så återtar vi andra platsen, och det är otroligt viktigt. Du är inne på det, som sagt, nu ligger vi tvåa då på målskillnad för Norrköping. Hur viktigt är det att komma tvåa istället för trea? Alltså, vem vill komma trea när man kan komma tvåa? Så är det såklart. Alla som håller på AIK, alla vi inom klubben, och vi hade gärna kommit etta, men tyvärr Malmö har varit lite för bra i år och vi har inte riktigt lyckats ta de här poängen på hemmaplan. Förra året var Friends vårt fort där vi hämtade trea. I år så har det inte riktigt varit så tyvärr, och då har tabelläget blivit lidande.